Här hade vi den. Hur i helvete ska man känna till det där liksom? Det är lägerelden som vi var vid förut, va? Hur? Min navigeringsskicklighet här börjar få sig en törn. Trevligt. Big plank! Och här kommer vi tillbaka till barplats. Utforska lite till. Innan vi ger oss in vid facklorna där, för det känns... Har vi två ögon där. Jag tittar till höger där. Nu börjar väl komma satans massa farligare mobs här. You're entering a world of pain. Entering the world of pain. Tack för följningen. Någonstans. Jag ska titta vad det är. Vi ska bara hit. Caroline, tack för följningen. Den är jätten. Där. I know people are able to get more than 10 views on average and 15 views to build an entire audience and earn affiliate partner status. Add me up on Discord to get this started. This is... Okay. We'll probably do that. Thanks for the follow. Hur många dödsfall är vi på? Måste vi slå på det? Jag har dött... Det var två klant dödsfall här tidigare idag bara. Slänga på fade in här. 91 är vi uppe i det här spelet. Vi ska inte åt det hållet. Vi lämnar dem där åt oss. Men jag tog ju den här... Som de kom efter. Den här killen som jag dog en massa gånger på förut. På.
Det är precis att han har typ 274 hälsa. Vi ska inte... Och här fanns det en steg också. Typ. Och så att vi är ju på området precis... efter det, om man säger så. Delirium. Bloodbane. Snart en omvänd 69. I like it a lot. Här hade vi en som konverterade oss. Och här var vi förut. Vi börjar vänster här och kollar läget då. Här rollade jag. Jag såg looten, jag såg stegen där. Här stod vi och tittade ner för mot kampelden. Bra. Är det... Batch-layouten i det här spelet är någonting ändå får fortsätta ge beröm. Det här spelet. Här hade vi en st- Och bra att du hoppade ner. Oh, kom det fler här? Nu är min tur. Vad skrev du? En bekant? Till dig har köpt en stol som simulerar rörelse när man kör bil eller flygsimulator. Har man pengar så har man. Fan, bizarrt. Vart är den här stegen någonstans? Jag hoppar ner här och kollar läget så att vi kan navigera oss tillbaka hit. Jag måste ju... Nu har jag koll på det. Här har jag koll. Vi var ju här förut, sprang omkring och undrade hur vi kom upp. Yes. Yes, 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 yes. Så det är ytterligare en shortcut om man säger. Men det är ju sånt man kan... vad heter det? Om man har pengar sådär. Jag tänker. Jag älskar ju racingspel. Och jag brukar ju ibland småspela lite. Typ Gran Turismo 7 och sånt där. VR-set och gaming-dator. Och då känner jag att. Jag skulle egentligen vilja ha en rig. Med skärm framför. Med såhär riktig stol. Och schyssta liksom. Force feedback-rattar och allt sånt där. Det har ju kommit superbra sådana där grejer. Men jag är svårt att motivera kostnaden just på grund av att jag spelar det för lite. Då behöver jag ju bara spela det. Här har de rave. Här är morspit. Kista. Frameraten dippar lite ibland, även fast jag... Vad fick jag?
Pedant of Burden. Varför skulle jag vilja plantera en blomma här för? Eller? Vill man leka flyg så kan man lika gärna Sky King Russell. Aha. Det är gratis. VR-set, gamingdator, stol, you name it. Det är alltså det. Det är egentligen en ganska dyr hobby man håller på med så här. Vi försöker navigera oss tillbaka där vi har full koll igen. Jag tror att det är... Har vi varit... Där hade vi loot. Vi springer och tar den då. Poison salt. Nice, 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 nice. Och det här är rätt väg framåt nu. Nej, här kommer vi att ta loot där. Räddade det här ingenting mer än att det var en shortcut tillbaka till själva byn? Eller har jag missat den vägen? Här nere är ju bara... Jag tror faktiskt jag har varit överallt än. Kändes lite snopet bara. Jag har bara vatten. Yes. Här sparkade vi ner shortcutten till farplatsen. Han dog, vad skönt. Oh ja. Upgrade character. Tracking simulator, Microsoft Flight Simulator faktiskt. Jag kan inte säga tracking simulator. Alltså jag kan inte hålla med dig där. Att köra lastbil eller farming simulator. Alltså... Jag kan tyvärr inte på något sätt hålla med där. Men jag behöver gå på muggen en snabbis, känner jag. En sån kväll ikväll. Nu kanske jag dör här. Strax tillbaka. Dappa, I'm back in the New York groove. Okej, vi hade kollat klart allting åt det hållet, antar jag. Jag säger att... I min värld så är vi klara där. Och a map of Fitzroy's board. Vad säger den här kartan då? Det är ju någon form av staty där. Kallraff. Min handkontroll pulserar.
ser ut som att det är någon stenbro och sen ska vi in i något litet hål där till höger, någon gate. Open the gate! Jag tror att den andra... Oj, nej. 7 av 7 här är ju den sidospåret vi hittade där. Åh, shit. Jag trodde att det skulle vara en till sån här jävla luring. Fyra pelare, en uppe i tornet där. Här kan vi plantera om vi vill, men nej. Oj! Ja, inte in Umbral. Behöver vi det, eller? Nej, det är inte tillräckligt djupt för det. Fan, är det där? Någonting av flera svansar. Jävla drägg. Någon som har halsbrända. Det är skönt att du står still och sprutar i alla fall. Hey, butcher! Fan vad skönt att vara uppgraderad med vapen. Stats. Oh. Missbedömde avståndet lite. Piercing light. Tror ni inte att vi skulle till Kaldaraf? Det är säkert höger där. Då är ju frågan vad den här vägen leder. Cheers, mate! Hiding in the dark. Någon som spammar! Spammar! Det är spam! Det är spam på G! Någon som har för mycket poäng. De dödar nu allihopa, typ. Det var ju lätt, de bara tog det lugnt. Den andra vägen då, den leder till bron som det visade. Vi investerar lite smutspeng. Inte ligga här räntefritt. Jo. Hänger du någonting på Discord nu för tiden, geten? Crimson Rector Percival. Okej, varför försvann targetlocken för?
Hej då! Bra musik. Åh, vad jag hoppade dodgen för tidigt där. Tackat. Då dog jag på riktigt igen. Du gör inte det. Kommer inte ihåg inloggning eller bara tillgång till min laptop som jag aldrig använder längre. Där kan vi ställa smutspeng. Och får vi se en full sosse? Vad menar du? Full sosse? Vad menar du med det? En full sosse, Fyllemagga? Tillbaka till Bommersvik om du vill se en full sosse. Okej, jag var ju inte riktigt beredd på att det skulle vara en bossfight där. Men nu vet vi det. Jag tog ju han halvvägs här. Halloween och allt nu. Klart man borde skrämmas med Gudrun Schyman och så vidare. Gudrun. Världens bästa Gudrun. Undrar om han inte gillar Fire, den där bossen vi mötte. Raw Mangler Ox. Fick honom trots att han hade en healing ray. Vi har en här. Det är ju inte så långt att springa. Varför undrar du? Nej, jag bara... Oj, small delirium. Snack tänkte jag. Går att köpa. Varför inte? Du verkar inte så... Nej, för fisk. Mås. Har de inte skjutit på mig så runt? Gillat ett... Då kör vi boss igen då. Nu är vi mer väl förberedda. Ska vi pröva holy? Han är holy. Vi kör lite. Snyggt salt på vår tagga. Hej då.
Heal. Aido. Aido. Här ska du heala, var därför jag hoppade undan. Han healar ju, det är det ni förlåt, han healar ju. Fan. Måste ligga på mig här. Got him! Vestige Seed, Crimson Rector Armor, Ring of Brilliant Protection. Jag signar alltid upp mig på massa 5 minuters mails och sånt och så tar det ett år och sen har jag glömt bort inlogg och man glömmer att... Jag vet hur det är. Skulle de kräva nu att jag skulle logga in? Då har jag problem, kan jag säga. Då blir det så här, aha, okej, vad har jag för inloggningar nu? Andra försöker, var inte så farligt. Nej, jag har inte sett den, kan jag säga. Och kolla in den superstrax. Just nu så tillåter mig inte spelet att ta lite lugnt och ro här. Okej, här har vi en hiss. Kolla var hissen går då. Upp. Upp.